Hej och välkomna till en liten informationsfilm. Snart börjar skolan för alla er och för mig också. Det här är sista dagen jag är ledig. Jag tänkte ge er ett fantastiskt tips på hur du kan lära dig massor med ord på ett helt fantastiskt sätt. Är ni beredda? Det finns en helt fantastisk sida som heter Pedagog Värmland. Jag ska visa hur det fungerar. Häng med! Skriv in pedagogvärmland.se. Här har ni allt möjligt. Men det jag tycker är helt fantastiskt är skolord. Jag klickar på skolorden. Då kommer det upp väldigt många skolord, ämnesord på olika språk. Om ni går i skolan så kan det vara svårt att förstå speciella ämnesord. Om man till exempel har hem- och konsumentkunskap så är det många ord som används. Om vi klickar på hem- och konsumentkunskap så ser det ut så här. Just nu så står det mat och måltider och så står det på arabiska. Men till det fanns ingen bild. Det bästa är att man kan klicka på den här lilla högtalaren. Mat och måltider. Det är en dataröst som läser. Det man kan göra, det är att man kan gå in här och välja språk. Och här är det då arabiska och bilder och förklaring på svenska. Men ni kan ju välja vilket språk ni vill. Ni kan ju välja till exempel att ni vill ha det på kroatiska. Så. Då får ni exakt samma. Och sen står det på kroatiska. Man kan välja flera språk. Jag kan välja de språk som jag kan. Jag kan tyska. Och sen så kan jag lite spanska. Och sen kan jag lite norska. Då kommer alla upp. Först står det på svenska. Och sen så står det på norska. Och sen står det på spanska. Och sen står det på tyska. Och man kan även trycka på de här. Comida y horarios. Comida y horarios. Så här finns det massor med ord. Arbeta ihop. Ansa. Baka ut. Blanda i. Bryna. Bunke. Deg. Degspad. Diskborste. Och så vidare. Och vad finns det för skolord? Jo, hem- och konsumentkunskap som vi har tittat på. Idrott och hälsa. Allmänna skolord. Vardagsord. Studie- och yrkesvägledning. Religionskunskap. Förskoleord. Samhällskunskap. Fysik. Sex och samlevnad. Historia. Kemi. Biologi och teknik. Ett svårt ämne i skolan kan ju vara fysik. Och så kommer det upp. Accelererad rörelse. Alfapartikel. Alfastrålning. Det är ju faktiskt ganska svåra ord. Och vad finns det för språk man kan välja här då? Jo, arabiska, bosniska, dari, förklaring på svenska, kroatiska, norska, persiska, ryska och serbiska fanns det på den här. Men det som är bra här, det är ju att man får en förklaring. Här står det en rörelse som går fortare och fortare, till exempel en motorcykel som från stillastående ökar farten.
Då kan man ju kopiera det här. Och sen så kan man gå in på Google översätt. Nu har jag klistrat in en rörelse som går fortare och fortare. Till exempel en motorcykel som från stillastående ökar farten. Och eftersom det inte fanns franska så kan jag ju välja franska på Google Translate. Men här kan jag ju faktiskt välja väldigt många språk. Hindi. Och så får jag det översatt till hindi. När man är på fysik så är det 20 utav 300 ord. Hämta fler. Då kommer det upp ännu fler. Hämta fler. Sen kan man trycka på skriv ut. Nu har jag sparat det här som en pdf. Då får jag faktiskt allt det här. Väldigt många ord. Det är 31 sidor. Och så slutar det med övertryck. Så 31 sidor med förklaringar på massor med svåra ord inom det ämnet får jag. Så gå in på pedagogvarmland blir det ju. .se. Ni väljer skolord och sen så lär ni er hur många ord som helst. Var inte det världens bästa tips så här inför att skolan ska börja? Om du är förälder så kan du visa den här sidan för dina barn. Eller också kan du lära dig alla orden så att du kan hjälpa dina barn med läxorna. Du kan lära dig så många speciella ord som används inom speciella områden. Sådana ord som inte är vardagligt tal. Gå in på pedagogvarmland.se och så lär du dig så mycket du bara kan. Nu ska jag göra den här filmen. Sen imorgon så börjar studiedagarna för mig. Eleverna har inte kommit ännu upp hos oss. Men vi ska förbereda för att de ska komma. Och jag känner mig mycket utvilad efter det här sommarlovet. Jag hoppas att du också känner en brinnande lust att lära dig massor med ord. Gärna 50-100 om dagen. Vi ses i nästa film. Hej då! En sommarbild när jag är ute och kör våran lilla motorbåt.